dig. Varje dag gav hon sig ut för att försöka hitta den stora björnen. Men hon såg aldrig skymten av den. Nora började nästan undra om det var hon som jagade björnen eller tvärtom. Jag är säker på att den är här någonstans i närheten, sa hon. Kanske, sa Jan. Varför kan vi inte se den då? Frågade Nora. Men Jan bara ryckte på axlarna och skakade på huvudet. Vintern närmade sig och det blev kallare. Och jägarna började tala om att återvända hem. Nora hörde vad de sa och blev ledsen. Jag som så gärna ville hitta björnen, sa hon. Kanske har vi bättre tur nästa år, sa de andra. Nora sa ingenting. Och plötsligt kom hon på det. Så enkelt det var. Hon band hundarna och ställde undan bössan. Kan jag kanske få se dig nu då, stora björn? Ropade hon rakt in i skogen. Men det kom inget svar. Så Nora gav sig in bland träden. Det började snöa. Då fick hon syn på spåret. Det rådde inga tvivel. Det var avtrycket av en björntass. Och längre bort fanns ett till. Och ännu ett. Hennes hjärta bultade så hårt att hon var säker på att björnen kunde höra det. Hon gick vidare. Och följde spåren som ledde in i en del av skogen där hon aldrig förr hade varit. Solen började gå ner. Men björnen syntes fortfarande inte till. Till slut gav Nora upp och vände om. Men när hon försökte gå tillbaka i sina egna fotspår upptäckte hon att det hade snöat igen. Hon hade gått vilse. Hungrig och frusen lutade hon sig mot ett träd. Aldrig hade hon känt sig så övergiven. Det slutade snöa. Och när hon tittade upp såg hon en skugga bland träden. Det var den stora björnen. Den skymde faktiskt månen där den stod upprätt framför henne. Och den var större än hon någonsin hade kunnat tro. Nora höll andan. Aldrig förr hade hon varit så rädd. Björnen tittade på henne. Och hans ögon blänkte i månskenet. Nu såg hon hur fin den var. Hon sträckte ut ena handen för att röra vid björnen. Men då gick den ner på alla fyra och lunkade iväg. Efter ett tag stannade den och väntade. Väntar du på mig? Frågade Nora. Långsamt gick hon närmare och björnen tog några steg igen. Hon följde efter. Tysta fortsatte det sin vandring genom natten. Äntligen fick hon syn på ett ljus långt borta. Det var deras läger. Glatt vände hon sig om mot björnen. Men den var försvunnen.
Anneli tittade i heter Nora och den stora björnen.